Hej allesammans och välkomna till en ny omgång med Rensa smink med mig. Den här lilla serien är i tre delar där ni kommer få vara med mig och gå igenom varenda liten sminkprodukt i hela min sminkkollektion. Vad får stanna, vad är gammalt, vad är dåligt, vad är bra och vad åker i papperskorgen. Så glöm inte bort att kika på den här delen, ni är redan här, välkomna till det. Och så hoppar vi in när jag rensar alla dessa lådor med smink. Låt oss börja på den översta hyllan då, som har lite utav mina läppprodukter. Jag har också några, vad ska man säga, jag har mina doftpinnar där. Jag har också ett julkit här som jag fick i julas utav MAC. Jag har också, de här har inte jag testat än, kanske när ni ser de här. Men det här är The Shables, jag vet inte, men det är ett nytt svenskt märke där jag har köpt hela deras kollektion. Så de här får vara kvar. Och där bakom har jag också Urban Decay's Eternals Kit. Det finns en gammal video på det, men den kommer jag ha kvar som en liten collector's item. Så de sakerna här bakom får stå kvar så länge. Men jag tänkte att vi skulle rensa lite i de här. För att jag tror att det finns en del som jag inte använder eller inte liksom... Ja, men inte tycker om så mycket eller så. Så att jag tänker att jag börjar helt enkelt. Jag kan börja med den här som är närmast mig. Där jag står kanske. Först och främst då så. Det är ingen egentligen tanke bakom de här. Det är bara egentligen sånt som jag från början. Alltså när jag flyttade så. Om det är min sista jag rensade smink så rensade jag i stort sett bort alla mina läppprodukter. Och det har ju växt till sig på det här året. Som vi har bott i Kalmar igen. Men det första jag tänker göra är faktiskt att rensa ut alla mina Glossier läppstift. Alla är en hel del använda. Jag hade, oj. Jag hade alla nu när de släpptes, eller när de släpptes. Men de börjar att bli gamla och om jag ska vara ärlig så använder jag inte dem speciellt ofta. De är jättetrevliga, men det blir inte att jag använder. Så om det är någon som är minimalt använd så kanske jag ger det till kompisar och vänner och så. Alltså jag gillar dock verkligen villa. Så frågan är om jag ska ha kvar villa så jag kan ha kvar någon som referenspunkt kanske. Så kanske jag gör. Då behåller jag bara villa. Alla andra får tyvärr lämna kollektionen. Och jag vet, alltså de är jättefina. Det är en mer glansig, lite mer lätttäckande formula. Inte superpigmenterad. Men alltså jag kommer inte använda dem. I'm sorry. Så jag börjar med att hiva dem här borta. Jag har en låda bakom mig. Sen har jag ett läppstift härifrån. Oj. Ska vi se om jag kan få ut dem härifrån. Från Natasha Denona. Det har jag använt några gånger bara. Det är inte så gammalt. Jag tror att man fortfarande kan köpa det. Så det kan få vara kvar. Mina läppoljor ifrån Clarins får givetvis vara kvar. Det är ju min absoluta favoritläppolja. Jag har ett ifrån Dior. Den är också ljuvlig. Men mina favoritläppoljor är ju... Clarins. Så den får vara kvar. Sen så har Dashol, eller jag vet inte om man säger Dashol, men skitsamma, det gör jag. De släppte Juicy IF Lip Oil nu i höstas, bara precis innan jul. Och jag har bara hunnit testa en färg, men den är ljuvlig. Det här är i färgen Blushing. Och jag tycker om den jättemycket. Borde definitivt använda lite mer. Jag har de andra tre färgerna någonstans i mina andra lådor som jag kommer behålla också. Så de får vara kvar och jag tänker det är fyra stycken. Så jag lägger dem här så kan de få plats här bredvid sen. Och så är det då Clarins. Jag har två stycken till. Men de ligger väl i typ så här handväskor och sånt. Allt smink som ligger, necessärer, handväskor och sånt. Det får ligga kvar där. Jag går inte hämta dem för att rensa liksom. För de kommer ju obviously inte rensas ut liksom. Snurra lite på den. Jag har två stycken läppstift här ifrån Buxom. Som är jättetrevliga. Borde också använda mer. De får vara kvar i alla fall. Sen har jag fyra stycken ifrån Charlotte Tilbury. Jag har ju såklart Pillow Talk. Som är deras, ni vet. Vad ska man säga. Gud vad lika de var. Gud vad lika de var. Skitfin färg. Sen har jag den i mörkare variant. Och Stone Brow som är en kallare variant. Den här däremot kan jag rensa ut. Den här använder jag typ inte. Det är en väldigt glittrig variant. Den är jättefin men jag använder i regel inte glittriga läppstift. Så den är från Charlotte Tilbury får gå. Sedan har jag två stycken Kaja Cosmetics läppglans. Och, eller det är tre läppglans eller? Hur som helst har jag fler. Jag har också, jag har alla läppglans och läppoljor ifrån Kaja Cosmetics. Så det kommer jag fortsätta att ha kvar. Jättetrevliga. Samma sak här, jag har alla de här läppstiften från Kaja, de får också vara kvar.
Jag använder dem inte tvär mycket, men jag gör ju ganska mycket Kaja content. Så de får vara kvar. Den här formulan är faktiskt riktigt löjligt bra. Och det är som sagt, om inte jag missminner mig, en till. Det är därför det är tomt här. Så det får vara tomt där ifall jag, ja, sen lägger dem på sin plats, som man säger. Så Charlotte Tilbury can go. Sen har jag alla mina 50 lipglosses. Alla får vara kvar där. Min favoritformula. Det finns... jag har i två olika storlekar, kan man väl säga. Deras minisar från julkollektioner och sånt. Och de stora, så här ser fullstorleken ut. Och de har tre stycken olika formula. De har skimmerformulan, heat som är plumpande. Och creamformulan som är inte glittriga utan mer högpigmenterade gloss. Och jag har ganska många som ni ser. Och det är mitt absoluta favoritläppglans, skulle jag säga. Och jag köper nästan alltid när det släpps nya färger, för de är absolut ljuvliga. Sen så kommer jag också behålla alla mina Beauty Act läppstift. Det här är både, vad ska man säga, både den matta formulan och satin finishen. De har också en stay on lip color som får, alltså en primer typ som får vara kvar. Absolut ljuvlig formula. Jag använder jättemycket. Och sen har jag tre stycken till 50 gloss som inte fick plats på den här sidan. Så det är det som är den på toppen här däremot. Det här är två stycken mini lippprodukter ifrån Huda Beauty. Alltså jag kommer typ inte använda dem här. Jag är ledsen. Jag har två stycken nya cellläppstift. Den här görs inte längre och det är ett av mina favoritläppstift någonsin. Det är deras Rockstar Formula. Det är deras Rouge Voluptuous Rock and Shine. Och du ser, ni förstår ju vad jag gillar. Ni ser ju färggrejen. Men den här är så sjukt fin. Och det här hade jag bestämt mig för väldigt länge. Att det här skulle bli mitt bröllopsläppstift. Så därför ska det definitivt vara kvar. Men den görs inte längre. Sen har jag en till YSL. Jag har mitt Christian Louboutin läppstift. Jag har ett enda utav de här från Fenty Beauty. Ifrån deras typ såna här stickläppstift. Och den här har jag använt massor, som ni ser. Den här är också så löjligt fin. Återigen... ser ni vad jag gillar eller? Ja, den här är så fin och formulan är så bra. Skulle vilja köpa fler av den här formulan faktiskt. Och sen så har jag två stycken Art Deco läppstift på toppen. Och jag har haft väldigt mycket Art Deco läppstift. De är skitbra. Men jag behöll två när jag rensade sist eller sådär. Jag kanske har något mer. Jag har en lite mer poppig och en lite mer kallare rosa. Jättefina. Alltså verkligen så fina. Jag skulle vilja ploppa in dem någonstans. Jag undrar om jag kan, om jag lägger läppoljorna här nere, så kan jag lägga dem här istället. Fenty Beauty, eftersom jag bara har ett så skulle det också kunna få vara här. För här uppe tänkte jag att jag skulle ha lite mer så här lyxiga läppstift. Jag skulle behöva börja torka av här. Tanken är ju att jag ska göra en organisationsvideo sen och då ska jag torka av allting. Alltså när jag har rensat ut så ska jag liksom lägga allting i nya fina lådor och så. Men det ska jag göra i en separat video när jag sätter upp tavlor och sånt här inne. Så det kommer. Sen börjar vi med en annan då. Direkt kan jag säga att de här är jättefina ifrån MAC. Alltså de är så fina. Men de här är limiterade från julkollektionen. Och jag kommer inte att använda dem. När man jobbar med det som jag gör så blir det ju så att julkollektionen och sånt är jättekul. Men jag kan inte spara massa grejer som inte går att köpa om det inte är absolut favoriter för mig. Jag testar alldeles för mycket för det. Det här är Berry Tricky... Wild Card, Say the Magic Word och Magic Charmer. Så de får allihopa gå tyvärr. I'm sorry. I am so, so sorry. Jag har dock, de här älskar jag. Det här är deras senaste, vad ska man säga. Ska jag göra så att det inte blänker så mycket. I'm sorry. Jag antar att det är lite störigt kanske. Det här är i alla fall deras Cream Sheen, eller vad ska man säga. Luster Glass heter de. De får helt klart vara för MAC. Viva Glam, alltså den här görs inte heller längre. Det här är Viva Glam 2. Alltså ni ser ju, det här är typ den perfekta nude. Alltså jag älskar den här så mycket, den kommer alltid få vara kvar. Jag har ett till MAC här, det är Morange som är lite varmare så. Jag har ju då också det här lilla kittet som jag visade innan. Ifrån MAC med massa miniläppstift och den här fick jag ganska nyligen. Och själva boxen är ju från julkollektionen, men... läppstiften är från deras, alltså det är läppstift som finns kvar. Så jag har ju en hel del MAC-läppstift i min kollektion. Om jag vill använda MAC-läppstift, vilket jag gärna vill, för det är ju ljuvligt. Deras Glowplay färgade läppbalsam, ljuvliga, de får vara kvar. Jag använder aldrig det här Benefit läppstiftet eller så här färgade balsamet, så jag tror det får gå. Jag har tre stycken Huda Beauty läppstift, de får vara kvar. Och så har jag tre stycken Anastasia Beverly Hills läppstift.
Jag har knappt använt dem här. Och det blir så här tyvärr när man har så mycket smink som jag har. Så hinner man inte använda allting. Det är därför jag rensar. För att jag vill använda sånt. Så ja, jag har 3. De får också vara kvar. Och så Huda Beauty då får också vara kvar. Men Benefit får gå. Jag kan lova er att när vi kommer ner sen till min läppstiftslåda, då ska ni få se på rensning. Här uppe har jag ett Mac till förresten. Vad är det här då? Åh, Ruby Woo står här uppe. Det bästa röda läppstiftet typ. Stoppar det nere vid Mac-läppstiften. Snurrar. Här har jag alla mina Anastasia Eller Cosmetics läppprodukter. Absolut bästa formulan. Älskar. Vann förra årets, alltså 2021. Blir det väl då eller? Vad blir det? Årsfavoriter. De här vet jag att jag har använt så jävla mycket. Jag har flera, men de är alltid i mina handväskor. Till exempel den nya färgen som de har släppt relativt nyligen, och Pink Opal. De ligger 100% alltid i min handväska. Och så är det deras lilla Infinity Glass som jag använder som gloss. Den har också fått hamna här uppe. Nougat också. Den här sidan, här har jag mina Pat McGrath 2 läppstift. Där är för övrigt en till utav mina favorit röda läppstift genom alla tider. Det är Elson ifrån Pat McGrath. Det är, alltså den är ljuvlig, kolla bara vilken fin färg. Och sen har jag en nude färg som får vara kvar. Jag har lite NARS får vara kvar, de är fräscha. Allt är typ fräscha, för det här använder jag ganska mycket ändå om man tänker mot alla läppprodukter. Mina lipgloss ifrån Gloss Gods. Mina läppglans ifrån Maybelline. Som för övrigt är så sjuk duped mot Fenty Beauty. De är sjukt lika. Och de släppte ju också de här relativt nya vinyls. Som är superstay produkter. Och jag har använt de här lite grann, men inte så mycket som jag vill. Så de är högt upp på min använda mer 2023 lista liksom. Ni har kanske inte sett det vid det här laget, men jag kommer jobba med Wet n Wild lite grann i vår. Så det är ganska mycket Wet n Wild produkter i min kollektion. Och jag har, fått byta ut alla mina gamla Wet n Wild produkter för att, mot nya fräscha, så att jag kan använda dem till det och så. Och som sagt, det kommer fler stycken reklamsamarbeten tillsammans med Wet n Wild, både här på YouTube och på min Instagram. Så kom ihåg att kika in det sen, för Wet n Wild är ett av mina absoluta favorit. Så det här är deras läppstift. Det finns några till, men det här är i alla fall satinläppstiften, och de matta och de är ljuvliga. Ni vet att skinny dipping, ska vi se så jag tar rätt när det var buried all. Skinny dipping är ju en sån där färg som ni frågar varje gång jag har den på, men ni bara, vad har du på dig? Jag blir tokig. Så det är en ljuvlig variant. Men som sagt, skittaggad på att få jobba med Wet n Wild 2023, så roligt. Och det är det som är där då. Sen här på toppen, de här kommer jag ha kvar. Jag ska lägga alla läppglans på samma ställe sen. De har bara hamnat här uppe för att jag har använt dem så mycket. Det här är Iduns Tinted Lip Elixir som de släppte under 2022. Och fy fan vad de här är bra. Det är typ en hybrid mellan läppglans och lipgloss. Och de är sjukt fina. De här ska jag ha kvar. Men jag kommer lägga de här borta åt sidan. För att jag ska göra alla läppglansen ska jag lägga i samma ställe. Men det är... kommer i lite senare i de här rensarvideorna. Jag tror inte att det kommer bli idag, men så kommer vi komma till läppar eller läppglans, läpplådan. Lip Boosting Serum från Beauty Act är också ljuvliga, också typ som en hybrid mellan läppglans och läppoljor. Det fina med de här är att det är SPF 30 också, så sjukt värt om ni är utomlands eller i sommar och så. Alltså kolla bara, alltså, ni ser ju den här ser bra äcklig ut för jag har använt den så mycket, men kolla bara, det är liksom som ett lite, så jävla vårdande och god i alla fall. Åh, otippat, vilken färg. Ser ut som alla andra jag har här. Not so basic är den här färgen, den ligger också i den lådan. De här är absolut ljuvliga också. Det är L'Oreal's Intense Volume Matte, jag har 602 och 482. Och de får vara kvar, jag tror kanske att de får stå här uppe så länge. För att de är så långa så de passar inte något bra i de här liksom. Får se vad jag gör med det. Och jag har också flera såna här färger. Det här är Hourglass Glossy Lip. Och det här är den röda som jag använder absolut minst. Men den är jävligt fin alltså. Den är sjukt fin. Man kan också shera ut den så att den inte är så pigmenterad på läpparna. Och den får ju vara kvar. Den får också stå här uppe så länge. Jag tror att jag kommer sätta de här. Oh, den passar ju bättre på den här sidan förresten. Med lyx läppstiften i guld här. Louboutin borde vara i mitten. Så ja, det här är översta hyllan helt enkelt. Inte jättemycket utrensat. Ungefär kanske, jo alltså ändå typ 15 eller nästan 20 läppstift. Men vi ska hoppa ner en låda och gå till min favoritkategori, vilket är basprodukter. Ja jävlar hörni.
hur händer det här? Den här lådan är så fucking tung att den typ viker över. Så den här ska onekligen rensas. Det här är alltså min primer foundation setting spray låda. Och vi kör dem i sektioner. Vi börjar med primers. Alltså jag har lite annat här också. Lite huvud och sånt som har ramlat här. De kommer jag bara plocka ur och lägga där de ska vara. Mycket när det kommer till foundation, baser och så sparar jag för att kunna göra viss typ av content. Så är det med allt mitt smink. En del saker måste jag eller vill jag spara för referenspunkter. Alltså jag behöver inte ursäkta mig själv, men ingen människa behöver så här mycket smink. Alltså ni behöver inte så här mycket smink. Oh my god. Men det brukar bli en hel del utrensat ändå. Så låt oss rensa i den här lillen ändå. Jag börjar med att ställa upp lite hudvårdsprodukter som är egentligen inte primers. Men jag tänkte att jag skulle sortera upp dem lite annorlunda, typ som en liten prepsektion. För det första så har jag två stycken fullstorlekar ifrån Drunk Elephant. Jag tycker jättemycket om dem. Det är whipped cream och polypeptide creamen. Sen har jag Charlotte Tilbury's Magic Cream. Jag har också här... det här är Nimia. Jag tror jag ska plotta upp den här lite bara. Det här är Nimia som är Nikki Tutorials egna märke. Den där, sen har jag till exempel min Ice ifrån Sandy Riley. Den borde vara i mitt badrumsskåp, men jag använder den så mycket innan smink så den har bara hamnat här. Det är lite sådär, här är lite mer hudvård. Här är Fenty Skin, den borde också vara i mitt badrumsskåp. Jag har en Nivea-kräm, alltid goals. Jag har också lite ögonkräm och serum ifrån Drunk Elephant. Jag gjorde nyligen en liten tutorial eller hudvårdsrutin med Drunk Elephant på min Instagram. Jag tror att det är därför de har hamnat här. Men jag ställer upp dem för de ska vara någon annanstans. Ja, precis. Alla mina Drunk Elephant-grejer var typ här. Så de ställer vi upp. Det är de som jag såhär ser direkt att de ska vara. Ja, här har jag en liten Tatcha, The Dewy Skin Cream. Den ska också vara typ mer i en preppande låda. Men det kommer säkert mer. Här, två till. Ni hör ju. Alltså den här jävla krämen är så jävla bra. Och ett tag så trodde jag på riktigt att någon hade snott den ifrån mig. För att jag bara, vad är den? Och sen hittade jag här... Eller jag hittade den här om dagen när jag letade efter någonting annat. Den är helt ljuvlig. Och sen har jag en mini från Wishful också. Honey Whip. Så det är lite kremer som är. Jag tror jag ställer mig här borta på sidan. Så ser ni mig. Ja jävlar. Jag vet inte ens jag ska börja. Ärligt talat. Ja, jag vet inte. Var jag ska börja. Någonting som jag ska göra nu, som jag har tänkt på ett tag. Det här är en sån här tom låda som jag har här. Det är att jag har en hel del såna här minisar. Och alla minisar från alla kategorier tänkte jag lägga i en och samma. För att jag älskar att ha dem med mig när jag ska någonstans. Till exempel nu när vi ska till Thailand. När ni ser den här så kanske jag är i Thailand eller strax ska åka till Thailand. Jag vet inte exakt i vilken ordning ni kommer få de här videorna, men... och då är det perfekt. Så jag kommer att jag kommer sätta den här lilla lådan vid sidan om här så att jag kan rensa ut alla mina minisar. Så att jag enkelt kan leta efter dem när jag ska packa mina små väskor. Små väskor. Jag vet inte ens var jag ska börja. Alls faktiskt. Ja ni jävlar, jag vet inte. Ja, gud, det är så mycket grejer, jag blir helt till mig. Ja, vi kör. Jag kommer börja plocka ur lite. Här är Prime and Care ifrån Makeup Mecca. Den är bra, men jag föredrar andra primers ifrån Makeup Mecca. Så att jag tror att den får åka faktiskt. Eller, den är väldigt trevlig alltså. Men jag har andra primers ifrån Makeup Mecca som jag föredrar. Så att jag tror att jag städar ut den faktiskt. Jag tror faktiskt att min syster skulle gilla den här. Hon kanske ska få den. Den är halvfull ungefär, men det är ju en pumpflaska så det är ju hygieniskt. Beauty Blender Opal Essence. Den här har jag inte använt många gånger alltså. Kanske borde testa den lite mer. Jag är ju så jäkla... Ni vet, jag har några favoritprimer som jag alltid använder. Ni vet, Hydra Grippen och så. Och efter det är jag så jävla svår på det. Men, nej, vet du vad? Jag tror jag rensar ut den här Beauty Blender Opal Essence. Jag tror inte jag kommer använda den. Fakt det. Jag ställer ut. Jag har flera stycken färger i Elfs Halo Liquid Filter. Och det här är ju alltså en Hollywood Flawless Dupe. Och de är jättebra. Jag kommer såklart ha kvar min Hollywood Flawless. Men jag behöver inte två.
Jag tror att jag behåller fair och ger bort light varianten. Jag köpte båda för att jag beställde från USA och visste inte vilka jag skulle vara. Och eftersom jag skulle göra content med den specifikt så vågade jag inte ha fel. Så jag behåller fair, jag städar bort light. Ja, det gör jag. Light får åka, bye bye. Bobbi Brown Enriched Face Base är ju typ som en primer, men jag ser ändå det som ett preppande steg. Så jag tror att jag gör en liten prepplåda istället. Vad har vi mer här då? Sensize Glowing Base, jättefin. Physicians Formula Spotlight. Alltså den här är jättefin, men jag använder aldrig den här. Den är väldigt, väldigt fin. Alltså det är en väldigt lystergivande primer. Men alltså jag använder typ inte, alltså jag har använt den jättemycket tidigare. Jag har haft flera förpackningar. Fuck, nej, jag vill fan ha den kvar. Också trevlig. Huda Beautys gel primer. Rare Beautys Illuminating Primer. Den här Berry M Radiant Serumet är också typ lite mer preppande, men jag använder den nog som en primer mer. De här ifrån Wet n Wild kommer ni se mycket mer på min kanal då, eftersom jag berättade ju tidigare att jag kommer jobba lite med Wet n Wild sen i vår. Och de här är så bra, så de kommer få kvar. Den här kommer jag rensa ut, Technics Gold Elixir. Det var inget speciellt. En olje, jag använder inte jätteofta oljeprimers, men ibland så vill jag verkligen ha den när jag är extra torr och så. Och då är det den här som jag har valt att spara tidigare. Det är Beauty Acts oljeserum. Det här går jättedåligt, hörni. Alltså jättedåligt verkligen. Två stycken, eller har jag rensat ut två? Tre, nej, fyra ändå, okej. Okay. Essence Glow Serum Primer också trevlig. Natasha Denona Skin Glass trevlig. Kaja Cosmetics Red Carpet Primer, min favoritprimer från Kaja. Jag har också den här från Kaja, All Night Long Long Lasting Primer. Ni ser, jag har inte använt den här mycket, och det är för att jag inte tycker om den. Eller så, alltså den är mycket bättre än de första primersarna som de släppte, men fortfarande inte riktigt för mig. Så den här tror jag faktiskt att jag rensar ut. Ja, det gör jag nog faktiskt. Charlotte Tilbury's Everglow, eller Wonderglow, förlåt, och Hollywood Flawless får ju vara kvar båda två. Absolut ljuvliga. Jag har två stycken härifrån Lumene. Om ni inte har fått det på kanalen, jag tror inte det, men jag har spelat in den precis här i dagarna samtidigt. Och som sagt, eftersom jag förbereder lite nu content inför att jag ska till Thailand, så har jag spelat in ett full face med Lumene, så prata lite mer om de här, men de är faktiskt bra. Favoritdupen på mitt Hydra Grip då är ju Hydra Gel Grip ifrån Beauty Act. Det är den bästa dupen på Milk Makeup Hydra Grip. Och Hydra Grip är min favoritprimer, punkt. Den här rensar också utifrån Technic. Fuck that. Skittrevlig från NYX. Ginger Dewy Glow Primer från Make The Make är också bra. Här är två stycken billiga primers ifrån MUA och Essence Fix och Last. Och båda är såna här greppande gel primers. Jag köpte dem och testade dem i hopp om att det skulle vara en billigare dupp för Hydra Grippen. Och de är okej, de är bra, men de är inte lika bra som Hydra Grippen och Hydra Gellen ifrån Beauty Act. Så jag hade hellre köpt dem. Men det är två väldigt billiga bra alternativ. Essence i alla fall ska jag definitivt ta kvar. Problemet med MUA är att jag köpte den här på normal, om jag inte missminner mig. Och den säljs inte där längre. Eller i alla fall inte i Kalmarbutikerna. Och därför så är det så svårt att rekommendera dem. Jag vet inte vad de säljs på internet heller. Så jag rensar nog faktiskt ut den. Sen bara drar jag fram här lite då. Power Grip ifrån Elf. Den får vara kvar. Wonder Skin Primer från Art Deco får också vara kvar. Den andra favoritprimern, punkt, i mitt liv är ju den här. Det är ju de här två primersarna som är mina liksom Holy Grail primers, som jag alltid tjatar om. Det här är Budgies Calming Centella Pre-Makeup Primer Mask. Och förut brukade den här heta Prep Talk, om ni undrar. Den är precis likadan och lika bra. Så den får ju såklart vara kvar. MAC Studio Radiance är också bra. Den här var inte så bra. Sephora Collections, den åker. Den är bra. Här var en till ögonkräm som har hamnat där. Jag har fan letat efter den också. Här har jag också. Jag vet inte varför de har hamnat här heller, men det är så ibland. Det här är Florence by Mills, deras
primer och eller vad heter det, serum och moisturizer. De får ju också vara i primerlådan. Lip oil från Teknik kan gå. Åh, det här var den primer som jag pratade om från Makeup Mecca då, som jag tycker bäst om av dem. Och det är Gel Grip Primer ifrån Makeup Mecca. Och det är enligt mig deras bästa primer. Jättetrevlig, greppande, återfuktande primer. So that's nice. Den andra bra från Beauty Active Prickly Pear. Absolut älskar. Åh, jag har två. Jag absolut älskar Wet n Wild's Impossible Primer Base. Jag behöver inte ha två stycken. Den här är nästan slut. Den här är faktiskt riktigt nära att vara slut. Så jag slänger den helt enkelt. Den här Frojo primern från Makeup Mecca är jättetrevlig. Men jag föredrar gel grippen. Så den rensar jag ut. Nu ska vi se här. Sen har jag... Ska vi se här. Illuminating från Smashbox använder jag nästan aldrig. Primern. Däremot så tycker jag ju verkligen mycket om primerizern. Det brukade ju vara, den brukade vara en glasflaska. Det här brukade vara, innan Milk Makeups Hydra Grip kom in i mitt liv, så brukade primerizern vara min ultimata favorit och jag tycker fortfarande jättemycket om den. Hydra Booster Step 1 Primer från Makeup Forever. Riktigt bra. Använder aldrig den mörkare varianten av den här. Den ljusare ligger väl också här i någonstans. Möjligtvis också i mitt badrum faktiskt. Bronze Glow Primer Moisturizer. Den är gjord för lite mörkare complexion än vad jag har. Så den får gå. Och det är samma sak, jag tar bort den här Illuminate Glow Primer ifrån Smashbox. Här har jag en ögonkräm som jag också har letat efter. Ifrån Wishful Huda Beautys märke. Pure Canvas Primer från Laura Mercier är trevlig. Hydrating från Isadora är trevlig. Glow Primer från All I Am är en av mina favoritlystergivande. Alltså glittriga, eller vad man ska säga, skimriga primers. Det är någonting som har gått sönder den här lådan, för allt är lite kladdigt. Jag får nog torka av dem sen. Och sen är det Pures 4-in-1 Perfecting, eller Correcting Primer. Favoriten är från Pure och de har flera stycken bra. Här har jag också Multicreamen från Klee. Den är också en preppande produkt snarare. Sen har jag All Nighter Ultra Glow Face Primer. Den kommer rensa ut. Den här är gammal och den säljs snart inte längre i Sverige. En liten Late Cream Concentrate. Jag har också en stor i mitt sminkbord, om man säger det. Jag sitter och filmar. 24K från Peter Thomas Roth är magnifik. Och jag älskar Glow Boosten ifrån Makeup Mecca. Och det är mina primers, hörni. Alltså jag vet att det är så mycket. Men... jag har so many. Låt mig bara sortera i ordning de här innan vi hoppar till face, eller till foundations. Men jag rensade ändå ut 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15 stycken. I think that's pretty good för att vara mig. Alltså som sagt, jag tänker inte rensa för bara rensandets skull. Det är därför jag inte gör så himla ofta rensningsvideor eller så. Men det ska rensas. So that's nice. Nu gör vi i ordning i lådan. När jag börjar med foundation så bara stoppar jag ner alla såna här hudkrämer och sånt i den här. Så ska jag se vart jag sätter dem och sånt lite senare helt enkelt. Så jag stoppar bara ner dem här i lådan. Sen är det ju då det här med foundation som jag sa. Det är inte lätt, jag är en sån jävla hoarder. Men jag kommer bara köra och ska försöka att vara hård. Alltså hård. Make the Makes Vitamin B Flawless Filter Foundation är trevlig. Jag tror att den stannar. Jag kommer rensa ut alla mina The Ordinary. För det första så ser ni att de har blivit rätt nasty. Och de här har faktiskt utgått, så de här kommer inte finnas att köpa några mer. Både Serum Foundationen och Coverage Foundationen har utgått, så I'll throw them away. Jag har flera stycken utav den här Physicians Formula Butter Believe It. Den här är jättefin, men jag behöver verkligen inte båda färgerna. Så jag behåller den ljusare och rensar ut den mörkare av dem som jag har. Den här börjar bli dålig, ser ni vad den har separerat? Alltså att foundations har separerat betyder inte att de är dåliga. Det är bara det att chansen är ganska stor att de är det. Men de är inte alltid så, en del har bara en sån formula. Men jag använder typ inte den här It Cosmetics foundationen. Den är trevlig, men ingenting mer än så.
Jag föredrar CC-creamarna bättre om jag använder It Cosmetics. Anastasia Beverly Hills Foundation. Jag har, oj oj, två. Det här har ju varit en av mina mest använda foundations, punkt. Ultimata favorit, årsfavorit i flera år. Alltså you name it, älskar, kommer behålla. Forever Skin Glow från Dior kommer jag behålla. Jag tror faktiskt att jag ska rensa ut den här. Det här är Ilias super Serum Skin Tint. Den är jättetrevlig. Speciellt typ så här, man vill ha lite lättare täckning och så. Men jag tycker att jag har andra som är väldigt framför den. Så den kommer jag rensa ut. Pures 4-in-1 är fantastisk. Den kommer jag ha kvar. Jag tyckte att Rare Beautys foundation är bra. Älskar inte, men jag tycker att den är bra nog att den får vara kvar. Inget otippat att jag kommer låta den här vara kvar såklart. Här har jag en backup redan. De är olika färger, men de är väldigt lika varandra färgerna. Jag använder de här extremt mycket. Och jag har köpt en backup redan för att jag trodde att den skulle säga slut om. För det här är ju liksom Holy Grail status. Vilket jag tycker är ljuvligt, verkligen. Så de får ju vara, nej gud, de ska ju få vara kvar såklart. Samma sak med, men snälla, samma sak med de här. Det här är L'Oreal's True Match Nude Plumping Tinted Serum. Ljuvliga. Kommer få vara kvar. Jag kommer också behålla alla tre av mina färger. Eller av mina färger. Av NARS Light Reflecting. Här ser ni till exempel att den här har skiktat sig lite. Och de här är inte gamla. Så att alla foundations, det betyder inte automatiskt att de är gamla bara för att de har separerat lite. Men det här är min absoluta, och då menar jag, det är ett lätt sak. Det här är mitt absoluta favoritfoundation. Och den färgen som jag använder mest är Mont Blanc. Men jag använder alla tre färgerna. They are really good, so I am keeping them. Sedan har jag en till av Rare Beautys. Jag undrar om jag har blandat de här färgerna. Jag har 1N och 22 W. Där måste jag nog göra ett litet avvägningsbeslut om jag behöver ha kvar båda. Jag sparar båda nu för att jag kan inte sitta och swatcha alla foundations färgmässigt. Så är jag osäker på någonting så kommer jag lägga ner dem och så får jag swatcha senare. Men de här är i alla fall bra nog att de får vara kvar. Lumines Instant Glow får ju vara klar, såklart kvar. Rebecca Stellas Flawless Foundation är ljuvlig. Samma sak med Kimchi Chic. Serum, oj, men snälla, är ni trötta på mig redan eller? Clinique's Even Better Serum Foundation, svin bra verkligen. Måste använda den mer. En sak som jag testat ganska nyligen är Jane Airedales Tinted Serum. Jättefin, Art Deco, jättefin. En av mina mest använda foundations genom tiderna, Original Liquid Mineral Foundation ifrån Bare Minerals. Pat McGrath får vara kvar, också jättebra. Sculpt Foundationen, alltså gamla Sculpt Excellence från Makeup Store, får absolut vara kvar. Ni vet att jag är så glad att den har kommit tillbaka. Har en annan NARS, det här brukade vara min tidigare favoritfoundation från NARS. Det här är deras Sheer Glow. Och vi har pratat om det här innan, NARS är verkligen extremt duktig på att göra baser. Så jag kommer antagligen ha kvar alla mina NARS foundations faktiskt, för jag använder dem mycket. Jag har två färger tydligen av den här Art Deco. Jag behöver kanske inte ha båda. Jag har 06 och 10. Jag sparar den ljusare. Jag är ganska säker på det. Soft Dewy från Makeup Mecca. Absolut ljuvlig. Återigen Wet n Wild. Då kommer jag prata mycket mer om det i vår fantastisk. Jag gillade verkligen Just Flawless från Makeup Mecca också. Men jag har ganska mycket Makeup Mecca foundations. Undrar om jag verkligen behöver ha kvar alla. Men jag behåller den här för den är ändå relativt ny. Alltså den är bara någon månad gammal. Knappt. Best Skin Ever från Sephora. Blä. Studio Radiance eller gamla Face & Body från NAX ska jag såklart vara kvar. Här har jag en till sån Ilia Super Skin Tint. Skippar den. Vad har jag här då? Du ser, alla NARS foundations gör så här. Den här är inte heller speciellt gammal. Det här är Natural Radiance Long Wear ifrån NARS. Och vill du ha en riktigt långvarig foundation så är den här jättebra. Den är typ satin finish. Jättefin. Den är kanon. Jag har en video på min YouTube-kanal
där, som jag kan försöka komma ihåg och länka här nedanför. Men det är alltså, där jag har testat alla NARS foundations i en och samma video med wear test. Jag har också en sån med alla Lumines produkter, eller foundations om ni undrar. Det här var inte min vibe, Ambient Soft Glow Foundation ifrån Hourglass. Alltså, nej, det var inte min vibe. Jag har en video på den. Jag kommer nog inte använda den igen, så tyvärr. Physicians Formula är skittrevlig. Vart är vi någonstans? Här va? Här är lite Beauty Act, eller ja precis, Beauty Act Foundations. De har ju väldigt mycket foundations i sitt sortiment. Jag har tänkt att Beauty Acts nästa, alltså min nästa sån här video där jag testar alla foundations från ett och samma märke i en video, har jag tänkt ska vara Beauty Act, så de kommer jag ha kvar allihopa. De är jättetrevliga. Lumines foundation är min favorit om jag måste välja. Airbrush Flawless från Charlotte Tilbury får vara kvar. Flawless Satin Moisture Foundation. Här har jag ju två färger. Och jag vet inte vilken färg jag är. Jag behöver nog inte ha kvar båda. Men jag vet inte vilken av dem som jag är. Jag tror att den ljusaste av dem är lite för gul för mig. Eller lite för rosa för mig. Ja, det tror jag att den är. Jag rensar ut den. Jag behöver inte ha, jag vet det ändå. För att du ser att den är väldigt rosa på mig. Ja, du för mig det också. Gud, nu kommer jag bli kladdig ändå. Jag borde hämta en liten handduk. Gucci foundationen har jag också gjort en video på relativt nyligen när jag gjorde full face Gucci. Väldigt trevlig, dyr som smack. Alltså så dyr. Här hade jag en till Studio Face and Body. I två olika färger har jag den. Mycket rimligt för att jag använder den både sommaren och på vintern. True Screen Skin Foundation från Catrice använder jag alldeles för lite. Där borde jag använda mer. Make the Makes Sika Buildable Base behöver jag inte heller ha kvar båda. Har jag använt båda ens i frågan? Den har jag i alla fall använt. 1.5N. Och 2 har jag också använt. Jag plockar bort 2 bara då. Jag chansar. Oj. Alltså den här har ju utgått i Sverige. Ni vet att alltså, de här är bra nasty också. Ser ni det? Jag borde slänga de här. Om ni återigen, alltså under en väldigt lång tid, så har det här varit min andra favoritfoundation. Jag har varit helt övertygad om att det här skulle ha blivit min bröllopsfoundation den dagen jag gifte mig. Men den här har utgått i Sverige. Och NARS Light Reflecting är min nya favorit. Förr brukar jag alltid säga att de här två, och det finns massor av videor, du vet så här, om jag bara får behålla en i min kollektion, om jag har mina absoluta favoritfoundations, vet jag att det finns videor och så, då är det de här två i många år. Men eftersom den här utgår nu i Sverige, så finns det ingen anledning för mig att ha dem kvar. Så jag är ledsen. Urban Decay, jag kommer att sakna er, men jag kommer inte använda den helt enkelt. Jag är det bara så. Skittrevlig Skin Illusion från Clarins. Isadoras Skin Beauty Perfecting och Protecting Foundation. Absolut ljuvlig. Bästa ifrån Isadora tror jag. Har en till Skin Illusion i en lite mörkare, men den använder jag mycket på sommaren. Så jag vill ha några foundations i alla fall som är lite mörkare än min vanliga ton. Om jag bestämmer mig för att typ brun utan sola, eller typ som nu när vi kommer hem från Thailand och så. Så kanske jag behöver det. Fenty Beauty's Skin Tint, den var kvar. Och sen så har jag stående här en Makeup Forever HD Skin. Alltså det är inte jättemånga utrensade, men det är några stycken. Jag har hela den här också. Herregud. Herregud. Ska jag bara sätta den här. Den här lådan kommer att gå sönder. Skin tinten från Wet n Wild är ljuvlig. Jag ska se här istället kanske. Jag kan rensa ut Lycos BB Cream. Den är bra men ingenting speciellt. Färgerna är lite off också. De här har ju utgått. Det här brukar vara min favorit foundation när det kommer till budget. 139 spänn H&M Beauty. Den har fucking utgått och kommer inte komma tillbaka. Så de här kan ju rensa ut allihopa då. Helvete. En Teknik BB Cream som jag inte kommer använda igen. De här kan jag ta bort då. De här är också fantastiska från Urban Decay. Hydromaniac, en av deras senaste foundation släpps. Men har ju utgått och kommer inte finnas bara i Sverige, så it can go. Vad har jag mer då? Elf Camon var ju så där alltså. Alltså trevlig, men inte mer än trevlig. Vad har jag mer då? Det här är en ganska mörk variant av Beautiful Skin ifrån
Charlotte Tilbury. Jag tycker verkligen mycket om den här. Den mörka har jag inte använt så mycket, men återigen, jag tror kanske att jag kommer gilla den i sommar igen. Så jag borde kanske ha kvar den mörka färgen faktiskt, för att jag har inte så jättemycket mörka färger kvar i mina, så jag brukar rensa ut dem. Så jag tror jag ska behålla dem. Här har jag en Lyko BB cream till, den kan jag gå. Också ljuvlig. Pures 4-in-1. Jag har två stycken utav den här Huda Beauty, ni vet, glowish multidu, också jättetrevlig. Men jag har Fair Light och Fair. Problemet är bara att Fair är, för det första är de inte speciellt ljusa, och Fair är ganska lila. Nej, lila du, nu ni. Den är ganska rosa. Så frågan är om jag verkligen kommer använda båda. Men jag får nog eller, nej, men jag får titta på färgen tror jag. Den här är ju också trevlig, var det här jag menade med att jag hellre kommer använda den här från It Cosmetics än foundationen som jag rensade ut. De här är ju jättefina ifrån Berry M, svinbilliga. Älskar Super BB ifrån Herborian. Här har vi en till NARS Tinted Moisturizer. Den här kan jag rensa ut, Glow Time Pro från Jane Erdell, för färgen var kaos på mig. Vad har jag mer här idag? Jag har Luminous CC Cream, den får vara kvar. Skin Tinten ifrån Milk Makeup, jag tror att det är den som jag kommer packa ner till. Thailand faktiskt, den är fantastiskt, fantastiskt fin. Och här bak i lådan som jag strax kommer visa, så har jag redan backups på den. Jag har också en till sån här färg, Fresh Face. Jag har också en hel, nej de här ska jag ta med mig förresten till Thailand. Det är CC creamen, eller CCC creamen ifrån Klee. Och den är vit i förpackningen och anpassar sig efter huden lite grann. Alltså den kommer ju specifika färger. Och jag har använt de här, den här ser bra sliten ut, den här förpackningen. Men de är så bra. Min favoritfärg är ju den här då, och det är Warm Light. Och sen har jag bland annat en mini CC cream från It Cosmetics. Här har vi då en till Perfect Hydrating Foundation som får gå då. Sen har jag också två stycken Daily Silk ifrån Makeup Mecca. Och här är det en färg alltid som jag väljer fel, och jag lär mig aldrig. Jag får titta på färgerna på den också, en av dem kan gå. Alltså jag tror inte jag kommer använda den här Florence by Mills Skin Tinten om mer. Jag har för många bra, trots att den här inte var dålig så har jag för många bra. Den får gå. Och sen har jag också en Vegan Kombucha Tea BB ifrån Dr. Circle. Det är också en sån här, du vet, lätt, bara utjämnande, superfin, ljuvlig helt enkelt. Så den får också vara kvar. Som sagt, jag tänker inte rensa bara för rensandets skull. Sen har jag en sista foundation-låda här. Och det är lite så här stick. Jag har två stycken Good Apple Foundations. Jag har lite Kaja, Hourglass, Huda Beauty, MAC Studio. Den här använder jag aldrig ifrån Pixie. Trots att den är fin. Men jag använder den aldrig. Så jag slänger den. Men de här kan få vara kvar, för så mycket stick har jag inte. Så de här kan få vara kvar. Och det är foundations här bak i lådan då. Vi ska se om jag kan nå den utan att blurra. Oj, oj. Oj, oj. Alltså, herregud. Snälla, riv lite ner. Ja, ja. Det är alla setting sprays, för all del. Här har jag mer såna här sunshine. Ja, jag slängde iväg en skin tint, både från Milk då, både i olika färger och påfyllnader. Nej, det här är under eye varianten och den här är ju fantastiskt ljuvlig. Så, I have them as well. Och det är från det känns. Låt mig plocka i ordning den här lilla lådan.
Och jag måste ju säga att jag rensade ut ganska mycket foundations. Det är i alla fall 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Över 20 stycken utrensade. Så det känner jag mig faktiskt nöjd med. Och det är ganska mycket plats i lådan här nu. Så det känns ju faktiskt riktigt bra, om jag får säga så själv. Nästa steg är ett jobbigt steg och det är setting sprays. Jag älskar setting sprays, men i all ärlighet så använder jag typ 3 regelbundet. Så ja, så är det med det. För det första så är det mina två favoriter. Här är vi på Urban Decay igen. Urban Decay håller ju såklart på att lämna Europa, som jag pratade om tidigare när jag pratade om foundations. Men den här kommer att fortsätta sälja, så har jag förstått det som. Och det är den bästa på marknaden, tro mig. Men LO Cosmetics Onset Setting Spray är fan inte långt ifrån. Den är absolut ljuvlig. Så, alltså den kanske är bättre. Jag vet inte, jag måste göra något typ av hårdtest med de här. Men de får vara kvar, jag plockar upp alla de här så ni får se. Favorit lystergivande, alltså som ger en oljig finish för mig som är torr, Milk Makeups Hydra Grip. Den får ju vara kvar då såklart. Jag sparar alla Kajas. Jag kan ju ta upp alla här. Jag har Glow Misten som är den nya SOS Rescue. That Extra Hydration. Jag har ju That Dewy Look. Och ching ching. Vad är det då? That Extra Hour. Det är 4 stycken. Jag använder mycket, eller jag har mycket Kaja-produkter eftersom jag gör mycket Kaja-content. Och jag gillar alla setting sprays, så de används ändå. Den här har jag använt minst för den är nyast. Men de får också vara kvar. Lilla Kaja Cosmetics busarna. De här har utgått, vilket suger röv, för att de här är sjukt bra. Jag har en till någonstans, den kan ligga någon annanstans också. Där är i alla fall Fresh Face Fixation från Barry M. Alltså de har inte, eller jag vet inte om de har utgått, men de här är så bra, kostar typ 65 spänn, eller jag har betalat typ 65 spänn för dem. Men de går att köpa, har inte gått att köpa på typ ett halvår. Och det gör mig jätteledsen. Jag tror dock att jag sparar den här ifall att den kommer in i lager igen. Men jag tror ju tyvärr inte att den gör det. Florence by Mills, den var ganska nice. Den får också vara kvar. Gud, det här går så dåligt. Oj jävlar vad dåligt det här går. Oj oj oj, jag måste ju rensa ut någonting. Här är den andra från LO Cosmetics, som är on set, deras lite mer återfuktande variant. Den är också nice. Jag tror att jag rensar ut Pixie. Den kan gå, den är inget speciellt. Jag kan också Hydra Glow Face Misten ifrån Beauty Act, var inget speciellt. Supertrevlig ifrån Charlotte Tilbury. Väldigt dyr dock, men gör nästan lika samma grej som Urban Decay. Okej från Jean Erdell, men jag har lite svårt för lavendeldoften. Den här var också okej, eller den var ganska bra från Real Techniques, men jag tenderar att typ aldrig använda den. Det är en lystergivande setting spray och den gör det den ska kanske, men det har liksom inte blivit en favorit. Huda Beautys är bra. Den här har utgått och bytt förpackning. Jag har den nya förpackningen, så jag slänger den här och tar fram den nya. Supertrevlig. Smashbox Photo Finish Revitalize 8-in-1 Primer Essence. Det här är verkligen en multifunktionerande produkt, eller måste säga. Den återfuktar, den sätter sminket, den primar sminket. Jättetrevlig mellan olika steg. Om ni är riktigt torra och upplever att setting sprays gör er torra, men att ni inte heller gillar den här typen av setting sprays som är lite oljigare, då är den här från Smashbox sjukt trevlig i sin kategori. Så den gillar jag super mycket. Så den ska vara kvar. Den nya ifrån MAC är också skitbra. Lumine är också bra. Det här går så dåligt. Åh, jag glömde visa den här innan. Det här är Chanels foundation. Den ska ändå få vara kvar. Stoppar tillbaka den. Det finns också en video på den. Benefits, alltså den är bra. Men den är så jävla dyr. Och är inte lika bra som många av dem jag har tagit fram. Så den kan få åka. Hiccup setting spray är trevlig. Physicians Formula Butter Believe It, Murray Murray Butter setting spray, den är bra. Men återigen, ingenting speciellt när man jämför mot många av de andra. Och jag har sparat den här tidigare, vi har pratat om det här förut, för att det är ett väldigt bra budgetalternativ. Men jag föredrar Hiccups, jag föredrar Lumines, jag föredrar absolut Barry M's. Så det blir liksom inte att jag använder den. Glow Misten från LO Cosmetics är magnifik. Den är, det är en glow mist, den ger verkligen en lystrig yta och har definitivt ett vad ska man säga, ett användningsområde utanför setting spray. Och den och Milk Makeup ser väldigt lika varandra. Jag gillar den här storleken ändå när man är iväg och så. Makeup Meccas nya setting spray är också bra.
Den här börjar bli dålig nu. Jag tror att jag slänger den här. Den här är ändå bra. Det här är Nimia, som är Nikki Tutorials egna märke. Men den börjar bli lite gammal nu, eller så här. Alltså jag använder den typ inte. Nu när jag tänker efter så borde jag ha rensat ut krämen ifrån Nimia också. För de, alltså jag köpte ju dem när de lanserades. Och det börjar fan bli ett tag sedan alltså. Så I should throw it out. Idun ser jättebra. Wet n Wild ser också jättebra. Det är en riktigt bra budgetvariant för övrigt. Fight Dirty. Lyko, så den här börjar bli gammal också. Jag ska beställa en ny sån här tror jag dock. För det här är en av mina favoriter. Men ni ser ju att jag behöver inte mer setting sprays. Men ja. Oop! Jag har ändå läst ut ganska många. Gucci's trevlig. Och den var så jävla dyr. Den var ändå bra så den får vara kvar. Jag stoppar upp de här så jag kan stoppa tillbaka dem fint sen. Jag testade två stycken såna här. Men snälla, rara, söta Margareta. Jag testade två stycken setting sprays nyligen i Testa smink från GKs. Och de här, jag har använt dem några dagar till. De är faktiskt inte speciellt bra. Så jag känner typ ändå att jag skippar nog de här. Om jag ska vara ärlig. Ja, det gör jag faktiskt. Bye. Jag kan inte ha kvar allt för alltid. Nu är det fullt på hyllan där. Caudalie's Beauty Elixir är svinbra. Mer en preppande produkt dock. Men I like it. Jag har precis köpt en ny Fix Plus Magic Radiance. Den gamla tog slut bara här i veckan. Så den här är helt ny. Jag har inte ens använt den än. Absolut ljuvlig. Den bästa Fix Plusen tycker jag är från MAC. Och en liten Urban Decay Setting Spray. Och den ska jag lägga i mina... Nu vet vi gjorde ju en sån här tidigare. Med minisar. Och jag lägger den där i, för den använder jag bara när jag reser. Och det var allt. Och sen har jag då en splittad Splosions ny oöppnad LO Cosmetics On Set Setting Spray. Så mycket tycker jag om den. Förut har jag alltid haft backup på Urban Decay. Men jag ska göra ett hårt test verkligen på riktigt vilken av dem som jag tycker om allra bäst. Och that's it alltså. Jag rensar ändå ut ganska många. Jag tror att det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 setting sprays. Det rensade ändå ut. Det tycker jag var bra. Nu stoppar vi tillbaka dem på sin plats. Så jag kan säga att den här lådan är väldigt mycket lättare än vad den var när vi började. Jag gillar ändå också att jag rensade ut ungefär hälften av setting sprays. Det var helt fullt här innan. Och nu är det bara halvfullt där. Jag blir så glad. Och nu är den här lådan helt färdig faktiskt. Och det gör mig så glad. Det är så mycket mer plats här nu än vad det var tidigare. Det som jag hade kunnat göra lite bättre kanske är foundation. Men jag är inte perfekt. Det här är mitt jobb. Don't come at me. Och ni vet ju. Oh, här var en till. Det är Beauty Act Hydra Prep Spray. Skitbra. Den får jag vara kvar. Men don't come at me alltså. Och den kommer fyllas upp igen. Men... det här känns så bra. Det känns alltid så bra när en låda är mycket lättare än vad det var från början. Nästa låda innehåller då concealers, ansiktspaletter och puder. Och som ni förstår, ja, här var det ju kaos. Hej och hå. Så jag tänker att vi ska definitivt rensa ut lite här. Jag fattar inte, jag pratar om det här i varje utrensningsvideo. Och jag fattar inte hur puderlådan alltid blir så här galen. För jag använder ju så lite puder. Och concealers är crazy. Så låt oss rensa ut lite concealers till att börja med då. Jag ställer upp den lite så här tror jag, så kan ni se. Jag kommer nog att ställa upp dem här så jag kan lägga tillbaka dem liksom. Den här stretch concealern testade jag i en ny video nyligen. Den var faktiskt ganska bra. Jag tror att jag kommer behålla den ifrån Teknik faktiskt. Jag plockar ut lite som jag kommer behålla. Dior gör jag en av mina favoritconcealers. Den får vara kvar. Milk får ju såklart vara kvar. Luminous nya serum in concealer. Jag har den i färgen light. Den är faktiskt ljuvlig. Fy fasen vad fin den är. Och jag har använt den jättemycket. Som sagt, antingen så kommer det eller så finns det redan på kanalen. Ett full face med Luminous som ni kan kika in. Om ni är sugna på lite nya åsikter om märket. Men den får ju vara kvar. Jag har också två andra concealers ifrån Luminous. Men frågan är om jag behöver ha kvar båda färgerna. Jag tänker att det kanske kommer det just nu faktiskt. Det här har ju varit en av mina favoritconcealers tidigare. Men sen slutade jag använda Luminous ett tag. Och sen har det liksom inte... Jag har inte hunnit återanvända den här så mycket, om man säger. Nu när jag använder Luminous igen. Så jag kommer nog ha dem kvar. Art Deco, det här är ju...
en av de absolut bästa lågtäckande uppljusande concealerna tycker jag. Älskar inte förpackningen. Den här ni vet skruva upp och så. Men innehållet svinbra. Elfs Hydrating Combo Concealer får vara kvar. Den här använder jag aldrig. Det här är Anastasia Beverly Hills Concealer. Den är sjukt fulltäckande. Jag använder faktiskt aldrig den. Den är lite för tjock för mig. Och innan har jag behållit den för att jag älskar Anastasia Beverly Hills. Men alltså, det är ingen idé att spara den här alltså. Sen har jag en oöppnad Boing. Deras Under Eye Concealer ifrån Benefit och en öppnad. Och den jag har öppnad är en bra färg så jag behåller den. Och sen så ger jag bort den här till en vän eller så. Den oöppnade färgen. En oöppnad färg är också Visadoras Camouflage Concealer. Den här är jättefin. Väldigt, väldigt återfuktande men fulltäckande. Men jag har så jävla mycket concealer öppnade alltså. Jag gillade inte Milk Makeups Concealer. Oj förlåt, nu slog jag till er. Jag gillade faktiskt inte Milk Makeups Concealer så himla mycket. Men jag känner typ samtidigt inte att jag har testat den här så himla mycket än. Så jag tror jag ska ge den ett litet nytt försök. För jag har bara testat den 2 eller 3 gånger typ. Så jag tror att jag sparar den. Faktiskt. Jag gillar Daily Silken men jag behöver inte ha 2 stycken kvar. Den här är faktiskt riktigt bra ifrån... Makeup Mecca. Det känns som att jag använt den här mest. Ja, den här är ganska gul. Den här som heter... Ja, linnen. Jag slänger bort den och behåller silk. Ilias concealer. Den använder jag typ inte heller så jag rensar faktiskt ut den. Photo Finish Hydrating Under Eye Primer från Smashbox. Alltså den är bra, den gör skillnad och så. Men jag använder den aldrig. Så jag kommer att rensa ut den. Rebecca Stellas concealer, samma sak där. Den är bra, men jag använder den aldrig. Så jag kommer rensa ut den också. Den här från Barry M har jag i flera färger, om inte jag missminner mig. Vi får se. Det här är i alla fall Fresh Face Perfecting Concealer från Barry M. Svinbra, verkligen. Riktigt bra. Här hade jag visst 2 färger utav Elfs Camo Concealer. De här ser sjukt lika ut. Fair Warm eller Light Ivory. Jag sparar Fair Warm och slänger ut den andra. Älskar Fenty Beautys concealer. Att jag inte använder den här mer. När den här släpptes så var det här min jam alltså. Den här är absolut ljuvlig. Lätt, väldigt återfuktande. Om du har mycket problem med att du ser väldigt torr ut eller det lägger sig mer i torra sprickor runt ögonen, då kommer du definitivt att älska den här. Den är svinfin verkligen. Så den ska vi definitivt ha kvar. Pat McGrath, jättefin. Det här är mina 2 favorit color correctors. Det här är Becca Smashbox och Charlotte Tilbury's. De är svinbra. Jag gillar verkligen den här ifrån NARS också. Den här ser ut att ha separerat lite. Jag gillar verkligen den här ifrån NARS också. Som jag tror att jag behåller för att det är flytande. Det är lite skillnad på en kräm i en sån här pott alltså. Och en flytande color corrector. Om jag skulle color correcta i ansiktet. Så föredrar jag en kräm. Men under ögonen så... gillar jag verkligen en flytande variant. Det beror lite på hur torr jag är också. Men de här 3 i alla fall är 3 stycken fantastiskt bra color correctors. Och om jag använder en color corrector. Nu slog jag till den här igen. Sorry. Kameran står lite dåligt. Om jag använder en color corrector. Då använder jag alltid de här 3. Så de är de 3. Oj oj. Nu river vi saker här igen. De får alltid vara med. Jag tror att jag rensar ut Best Skin Ever Glow. Jag tror inte att jag kommer använda den. Jag rensar ut Lyko. Jag tror inte att jag kommer använda den heller. Jag älskar Make the Makes concealer. Den här är skitbra. Också glömt bort lite, men som ni ser, den här som heter N6 är ju alldeles för mörk. Så den kommer jag rensa ut. Men jag kommer definitivt ta kvar N2.5. Jävlar, det här kan vara något av det bästa Make the Make har släppt. Har helt glömt bort den här typen. Eller så här. Alltså det är så svårt, som sagt jag testar så mycket smink, det finns så mycket bra concealers där ute. Men det finns också onekligen lika många dåliga. Den här är en riktigt bra concealer. Morphe, den här är gammal och Morphe har ju konkat nu så jag kommer inte göra mer Morphe content. Ilia igen, där rensar jag ut. NARS Creamy Concealer, alltså Radiant Creamy Concealer från NARS är svinfin. Borde använda mer, so I will. Här hade jag en till färg av... Make the Makes N2.5. Jag tror jag behåller båda och ser lite om vilken som är bäst på mig faktiskt. Här har jag en mörk concealer ifrån MAC. Den kommer jag också behålla.
För att jag använder den som lite cream-contour. De här är skittrevliga. Om jag inte vill ha med min foundation så jag har väldigt lite plats, då kan jag alltid med de här och blanda både som kräm, bronzer och över hela ansiktet och som concealer. Det är en helt ljuvlig produkt och fotar otroligt fint och har varit en staple i mitt professionella makeupartist sedan jag blev makeupartist. Och den är absolut ljuvlig, kommer alltid att ha i min kollektion. Och definitivt de här. Och jag gillar att ha en ganska min ljusaste liksom och mörkaste i rätt underton, så att jag kan blanda däremellan. Och som sagt, när jag till exempel, typ som nu när vi åker till Thailand, stor chans att jag inte, alltså, kommer packa med så mycket foundations, kanske en CC cream eller så. Men helt plötsligt så kanske man får för sig att man vill glämma sig ordentligt på grund av reasons, I don't know. Och inte för att jag ofta känner så när jag är iväg med Fredrik. Det brukar, jag brukar inte sminka mig ofta. När vi var på Zanzibar så tror jag att jag sminkade mig 2 gånger, tror jag. Under hela resan, nästan 2 veckor. Så, men de är i alla fall svinbra och förtjänar absolut en plats i mitt hem. Jag har alltid en Tarte Shape Tape som preferens till allting. Eftersom alla typ älskar Tarte Shape Tape. Och jag hatar Tarte Shape Tape. Jag älskar dock Ultra Creamy varianten. Jag tycker den är skitbra. En av de bästa konsiler som har gjort. Men jag har alltid den Tarte Shape Tape för preferens. Om någon undrar typ om den är lik och så. Så den kommer stanna även om jag inte tycker om den. Catrice Liquid Camouflage. Ljuvlig. Jag använder aldrig. Och den här börjar också bli gammal. By Terry's Hydra Concealer. Den är bra. Men jag använder den aldrig. Nya från Charlotte Tilbury. Är trevlig. Jag har en video på den nyligen. Det här vet ni är min favoritconcealer. Jag har 2 eller 3 färger. Jag tror att jag har 3 för att jag tyckte att jag såg en på bordet framme. Det här är min absoluta favoritconcealer. Jag kan säga det nu, jag ska göra någon gång här senare i vår. Du vet, mina absoluta favoriter. Det finns sådana videor sedan tidigare. Om jag bara får behålla en enda produkt i kategorin. Och det här är den produkten. Vilket är fantastiskt tycker jag. Skittrevligt, verkligen. NYX Bare With Me alltså. Gillar också Huda Beauty, släpptes förra året. Älskar också Lancome senaste concealer. Då har vi mer. Älskar Hydra Shapen ifrån Makeup Mecca. Kanske en av de bästa produkterna som de har släppt. Den är otroligt tunn och rinnig. Om man gillar det. Men den har ändå en hel del täckning. Så. Jag ska bara ställa dem här. That's nice. Jag tror inte att jag kommer använda Florence by Mills concealern faktiskt. Jag tror inte heller att jag kommer använda Kimchi Chic, fast kanske. Den här var ändå trevlig. Och jag känner kanske typ att jag inte har testat den här tillräckligt. Jag älskar inte förpackningen. Jag tror att det är därför som jag inte har använt den så mycket. Men jag gillar ju verkligen Kimchi Chic som ett märke. Och jag tror kanske att jag ska göra ett full face med dem. Jag gillar ju då att spara produkter som jag tror att jag kommer göra ett full face med. Ni ser att den är ganska fulltäckad. Fan, nu övertalar jag mig själv. Den här ska jag nog ha kvar. Men jag rensar ut Florence by Mills. Slängde jag iväg min Becca concealer eller corrector. Jag tror att jag ger bort de här. Jag tror att min systerdotter skulle gilla de här och så. Cause I don't love it. Jag rensar ut också den andra Anastasia färgen som jag har. Älskar Wet n Wilds concealer. Den är absolut ljuvlig. Oj oj, här flyger det saker. Jag har alltid ett color correcting wheel från Makeup Store hemma. Det är ett absolut måste för mig. Jag har ju varit butikschef på Makeup Store som ni kanske vet. Och är väldigt van att jobba med den här. Jag kan typ inte leva utan den här. Det var en till sån stretch concealer. Från Teknik. Kanske inte behöver ha båda. Jag får titta på det. Men absolut alltid Makeup Store. Sen så börjar de här bli... Nej förresten, jag bytte ut de här i våras, eller i höstas kom jag på. Jag slängde ut dem då kom jag på, för att det här är Luminous Complexion Concealer från Beauty Act. Absolut ljuvlig, och sen gjorde jag en live med Kix. När jag jobbade med dem i höstas, och då fick jag produkterna som, alltså jag fick ju nya fräscha produkter på plats för liven för att allt ska se fint ut. Och jag fick ju ta med dem hem då, efteråt om jag ville. Eftersom jag använder dem på mitt ansikte, så de är nya, de är svinbra. Här har vi Boing ifrån Benefit och Bobbi Brown, de kommer jag att rensa ut. Däremot så kommer jag ha kvar den här från Rapid, det är deras Calming BB concealer. Den är trevlig. Och det är det. Det är mycket utrensat alltså. Vill ni se hur mycket jag rensade ut? Jag tänker att man kanske inte fick så bra bild. Ge mig en sekund. Ska ni få se hur mycket. Oj, oj, oj. Ja, det här är inte ens alla. Det är 4 stycken till.
som jag har rensat ut. Men jag tycker det är riktigt bra. Men som sagt, alltså fan, jag använder typ alltid samma concealer. Men samtidigt så älskar jag att testa nya concealers. Så I don't know alltså. Men vi rensar ut hälften i alla fall. Vilket jag tycker är bra jobbat. Åh, hur blev det så här då? För övrigt här så är det en RCMA foundation palett. Den ska ju egentligen vara uppe vid foundation, så ska jag lägga upp den där på en gång. Det är en helt fantastisk liten krämpalett. Sedan har jag här också en tinted moisturizer från All I Am. Den ska också upp där uppe. Jag vet inte varför de har hamnat i den här lådan, men de har väl gjort det av någon anledning. Nu ska vi se då, vi ska fokusera på puder nu, sen ansiktspaletter där bak. Och alltså jag måste vara hårdare med mig själv, vad fan är det här? Det är fan löjligt. Jag kommer plocka upp dem igen precis som jag gjort tidigare. Ilja, alltså jag använder den aldrig, jag kommer rensa ut. Path McGrath Labs är skitbra. Studio Fix ifrån MAC, givet. Gillar verkligen den här pressade från Bare Minerals. Laura Mercier, är det här under eye pudret eller? Det är det. Frågan är om jag skulle göra en egen liten kategori till under eye. Alltså man ska sortera upp till en egen. För att jag har en del sådana puder, så glömmer jag typ bort att de finns. För att de ligger bland mina stora puder. Jag kanske ska det. Jag lägger de här bredvid så länge. Jag har en till här från Makeup Mecca som heter Lightning Powder. Den tror jag att jag ska ha kvar. Den är riktigt trevlig. Jag gillar ju Makeup Mecca så himla mycket. Jag lägger också den som under eye. Jag har så mycket paletter med Hourglass. Men den här är så jävla trevlig att ha med sig när man är iväg. Frågan är om jag ska lägga den här i min reselåda. Det här är i alla fall Dim Light Ambient Lightning Powder. Jag tror att jag lägger den här i min... om ni tittade på tidigare i rensningen så... har jag gjort en liten resesminklåda. Där är en massa ministorlekar. Jag tänker att jag kanske lägger den i den lådan. Den har jag här bakom mig. Kaja, alla Kaja-puder får vara kvar. Jag ska lägga den här då bland ögongrejerna. Men alla Kaja-puder får vara kvar för att jag har pratat om det tidigare. Jag gör så mycket content med Kaja. Och jag vill alltid ha dem som referenspunkter. För det är överdrivet det märket som jag får mest frågor om. Det här är ju mitt absoluta favoritpuder ifrån Kimchi Chic. Jag har den i färgen Translucent och det här har ju blivit, tidigare så har ju Anastasia Beverly Hills Loose Setting Powder varit mitt liksom så här Holy Grail puder och det är fortfarande helt vansinnigt bra. Men fan vad jag tycker om Kimchi Chic pudret alltså. I love it. Här har jag en, fan vad de här ser grisiga ut, jag skulle behöva torka ur alla de här tror jag, men jag har inga grejer till det här. Loose Powder ifrån Beauty Act, det är deras Hydra Sheer. Oj oj oj, jättebra. Nya Charlotte Tilbury-pudret och gamla, såklart får de vara kvar. Det här använder jag typ aldrig. Hello Pretty Glow. Och samma sak med Hello Pretty Makeup Mecca. För att den här är gammal. Och jag använder typ aldrig den här. För att jag använder så lite puder, jag måste vara lite hård med mig själv. Och de här är så högpigmenterade. De är, missförstå mig inte, de här är jättebra. Det är bara inte en typ av produkt som jag använder så ofta längre. Favorit blotting powder är ju LO Cosmetics. Det här är också ett helt ljuvligt setting powder om man är torr som jag är. Så den får såklart vara kvar. Det här går dåligt. Luminous, yes. Wet n Wild, yes. Här är en jävla pensel ifrån Benefit. Nej, tack. Technic Rice Powder får gå. Vilket jävla skräp. Här har vi också... När jag gjorde min Lumine-video då, som återigen jävla tjat på samma saker. Antingen har ni fått den eller så kommer den komma alldeles strax. Oavsett så ska jag försöka komma ihåg att länka den uppe i mitt lilla hörn här uppe. Men det här är någonting som jag aldrig sett ifrån Lumine innan. Och det är deras Luminous Pressed Powder. Och det är alltså ett pressat puder med lite skimmer i sig. Och det har inte jag sett från Lumine tidigare. Och jag har testat den lite grann, men jag har inte hårdtestat den. Så jag får återkomma. Sensize löspuder, absolut favorit. Den här har utgått, var det någon som berättade för mig. Det här är Dior Backstage. Ett av mina mest älskade puder. Fy fan vad det är bra, men det har utgått. Och jag kommer aldrig förlåta Dior för det, men därför så får den gå. Jag använder i stort sett aldrig Makeup Store's Wonder Powder längre. Det är jättefint, men jag har så mycket favoriter. Jag har så mycket bra smink, så jag kan liksom inte motivera det längre. Den här är alldeles för bulky och stor. Vilket jag tycker är synd. Wonder Powder i färgen Sinai är absolut ljuvlig. Men nej,
den får gå, jag är ledsen. Den här är ju jävligt sönder som ni ser, jag älskar den här. Det här är Sensitive Powder från Essence. Ett jättefint mineralbaserat puder som både mattar ner huden och sätter sminket jättefint. Kostar typ 50 spänn på Lyko. Absolut ljuvligt, men ni ser ju, jag har ju tappat den här en gång för mycket i golvet. Så, that's gone. Båda puderna från Huda Beauty får vara kvar. Jag har ju då i Pound Cake som är min vanliga färg, eller vad man ska säga. Och sen har jag också Cherry Blossom Cake. Jag älskar allting med de här puderna, förutom att de är ganska... de är ganska hårt parfymerade, vilket inte är så nice. But it's... Ah, yeah, I love it. Kompaktpudret Translucent från Makeup Store ska inte gå någonstans. Fucking ljuvligt setting powder. Ja, helt fantastiskt alltså. Pressat det väldigt tunt och lätt setting powder till ansiktet. It can stay. Gucci får vara kvar, pratade vi om Kaja innan ju. Alla Kaja får vara kvar, jag gillar inte det här jättemycket. Jag föredrar de lösa pudrarna från Kaja, de är faktiskt ljuvliga. Jag vet inte vart de är, jo de är här. Det är ju alltså Honey Glow har jag och Translucent Matt, de är ljuvliga. Det matta pudret tycker jag är okej, men om jag ska vara helt ärlig så ska jag lägga bort Gucci här bara. Den får ju såklart vara kvar. Ska jag vara helt ärlig så... älskar jag löspudrarna, men det matt eller det pressade är inte jättebra. Det är okej, men inte jättebra. Så det får stanna allihopa, för jag gör så mycket Kaja content som sagt, och de är bra alltså. Men jag vill ha dem som referenspunkt. Kosas pudret, alltså det går typ inte att få tag i här, så fuck it. Älskar Pures puder, använder alldeles för lite. Oh, här hade jag en till blotting powder ifrån LH Cosmetics, och det är, jag ska lägga en av de här i min rese låda då. Den här också kan jag lägga i reselådan då. Det här är Hourglass Translucent Setting Powder, svinbra. Men blotting powder från LH Cosmetics, jag har två öppnade för att jag har alltid en sån med mig överallt. För att det är liksom livets puder alltså. Men där är Hourglass Translucent Setting Powder. Den här är tväröppen. Det är puder överallt. Fuck, fuck, fuck. Det här är LO Cosmetics och jävlar vad mycket puder. Det är den här som är skurken tror jag, varför allt var så pudrigt. Jag hade inte satt på locket ordentligt. Men det här är Infinity-filtret från LO Cosmetics och jag har den givetvis i light. Absolut ljuvligt puder, använder alldeles för lite. Men ljuvligt. Det här går ju sådär om jag ska vara ärlig. Art Deco får vara kvar och Rare Beauty får vara kvar. Det här går så fucking dåligt. Om jag ska vara helt ärligt. Men fan, jag tänker inte rensa för bara rensandets skull. Jag får se om jag kan rensa ut någon mer när jag går igenom dem igen. Men alltså jag har inte rensat ut jättemånga. Jag la några i travel. Oj oj. Okej då, jag har rensat ut ganska många. Några i travelhögen. Men jag har ändå rensat ut så här många. Och tre stycken i resestorlekar liksom, som jag la där. Så jag tycker väl att det är helt ok ändå. Och så har jag ju då tre stycken små där som jag ska lägga som en liten under eye. Ja, jag vet inte. Jag ska ju sortera och organisera allt mitt smink någonting framöver här. Gör det liksom fint här inne. Och då tittar jag väl på det då. Men de här åker i the bin. Kika på den här delen utav Rensa smink med mig. Det är tre sammanlagt, missa inte de andra. Det är så roligt att rensa ut smink och jag har fått så mycket utrensat. Jag hoppas att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Det betyder jättemycket för mig. Tryck jättegärna tummen upp och lämna en kommentar också om du tyckte att den här videon var bra. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!